Det här är dörren till Scourge-utmaningen. Alla får måla. Alla får måla. För att ha sönder mer av skolans egendom. Försvinn, sa jag. Har du varit i bönbonusrummet, Harry? Jag måste ha hittat 100 bönor där inne. Här är Flitwicks försörjningsklassrum. Alla får måla. Jag är i klassrummet för förvandlingskonst. Alla får måla. Alla får måla. Ledsen, har inte tid att prata. Hej! Se upp var du går! Ledsen, har inte tid att prata. Flipendo! Jag har inte tid att prata, tack och lov. Jag önskar att Slytherins riktiga arvtagare avslöjar vem hon var. Det kan faktiskt vara en flicka. Hemligheternas kammare har öppnats. Arvtagarens fiender, ta er i akt. Som professor Lockman. De här målningarna är okej, men jag föredrar hellre abstrakta verk. Målningen där borta, jag svär på att den tittar på mig. Berätta om Ford Anglia. Jag är fascinerad av omagiska maskiner. Vem kommer att bli förstenad härnäst? Vad stirrar du på?
byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Vad har du? Jag har en Nimbus 2001. Den bästa modellen som finns tillgänglig för allmänheten. Tryck på ja-knappen för att acceptera bytet eller på nej-knappen för att avbryta. Du är en mycket medveten kund, Harry. Ledsen, gamle vän. Jag har helt slut på lagret. Kom tillbaka senare. Dags för ännu en ceremoni för elevhemspoäng. Då ska vi se vilket elevhem som leder den här veckan. Gryffindor ser ut att leda. Harry, det blir visst du som får besöka belöningsrummet. Alla på morgonen.
undersöka brottsplatsen. Filt brukar vakta korridoren där hans katt blev förstenad. Men han är borta, så nu har vi chansen. Tror ni verkligen att det finns en hemlighet hos kammare? Jag tror på Flitwicks berättelse, även om han inte gör det. Och inte ens Dumbledore kunde bota Mrs. Norris. Jag tror att det som överföll henne var allt annat än mänskligt. Nu är vi på brottsplatsen. Det kan inte skada att vi ser oss omkring när vi redan är här. Och Filch inte är det. Kommer du ihåg allt vatten som fanns på golvet? Var hade det kommit ifrån? Där inifrån. Kom så ser vi efter. Jag kan inte gå in dit. Det är en flicktoalett. Och om det är ingen där inne. Det är missnöjde Myrtles tillhåll. Hon spökar på en av toaletterna. Den har varit stängd hela året eftersom hon får raseriutbrott och orsakar översvämningar. Jag önskar att folk slutar prata bakom ryggen på mig. Men vem kan Slytherins arvtagare vara? Vem skulle vilja skrämma bort alla elever med föräldrar utan magiska kunskaper från Hogwarts? Draco Malfoy. Du hörde honom kalla Hermione för smutskalle. Men hur bevisar vi att det är han? Vi skulle behöva smyga in i Slytherins sällskapsrum och ställa några frågor till Malfoy utan att han fattar att det är vi. Men det är omöjligt! Allt vi behöver är lite Poleos elixir. Det förvandlar dig till någon annan. Vi kan förvandla Harry till en Slytherin-elev. Ingen skulle fatta att det egentligen var Harry. Jag är rädd att två av trolldrycksingredienserna är lite knepiga. Pulveriserat horn från en tvåhörning och rivet träd om skinn. Harry, du måste hämta lite åt mig. Har du någon aning om vart jag kan hitta det? Det finns lite tvåhörningshorn på Snapes lager. Jag är inte säker på om det var rivet träd om skinn. Jag måste kolla på biblioteket. Underbart! Korridorer fyllda med gigga. Det här blir nog en njutning. Alla humöra.
Alla humor. Flipendo.
Alohomora! Alohomora! Chicago! Let's go.
Gick du sämre? Skull. Gick du sämre? Alla hur mår det? Let's go.